idag blir det en liten specialare. Det är så här att Dalarnas spelmansförbund har utlyst en tävling i kyrkokonsert. Nej, inte tävling. De har gått ut med ett önskemål att alla spelmanslag och andra spel svenska folkmusikgrupper ska göra en kyrkokonsert ett visst datum, samma datum alltså, i alla kyrkor i Dalarna då. Och de får göra vad de vill, spela vilka låtar de vill, solister, hela laget, alla möjliga möjligheter, men Ukrainas nationalsång ska vara med. Så därför ska jag spela Ukrainas nationalsång. Jag har alldeles nyligen fått noter som jag har tittat på, som står där bakom mig. Inte så smart kanske, men den är väldigt lätt. Och jag tänker inte krångla till det med drillar och försöka göra svensk folkmusik av det, utan det här är en körsångsmelodi. Den går i F-dur och D-moll. Eller den slutar på D-moll, men den börjar med ett F-dur-akkord. Så den ligger mellan F-dur och D-moll. Och går så här. Att göra sin egen variant, alltså göra om den till mera svensk folkmusik då. Och det går säkert, men det tänker jag inte göra, utan nu tänker jag sätta mig och se om jag kan göra en gitarrversion. Men lycka till med tävling i kyrkokonsert. Hej då.